unionsregistret. Och vi som jobbar med unionsregistret är jag då, Titti Norlin, Maria Johansson och Jenny Näslund. Och sen Charmin som försöker slita sig ifrån, men vi drar henne tillbaka. Och vi kommer prata i huvudsak om unionsregistret och ja, regler och sånt runt det. Det här är lite vårt upplägg idag. Ja, vi kommer prata lite om olika konton, vår webbplats, den här roliga granskningen som ni säkert har en del av er har fått mejl om. Och själva registret, inväxling av krediter och lite annat. Och den här har vi visat några gånger tror jag. Ett år med EUTS i registret. Och just nu, ja, ska inte säga att vi har det lugnt direkt, men det börjar ju för oss i början av året med att vi fördelar utsläppsrätterna. Eller det är inte vi som fördelar, det är ju registret som gör det, men vi trycker på knapparna. Ja, vi gör det ju egentligen om man tänker efter. Vi får klicka i varenda anläggning som ska ha tilldelning. Och det är ju några stycken. Sen kommer ju då efter den noteringen av årsutsläppet, det verifierade årsutsläppet, som ska vara gjort senast sista 31 mars. Det sker ju ingenting speciellt i registret om man inte gör det, annat än att kontot blir spärrat för utgående transaktioner. Men man ska ju då även ha kommit in med rapporten till Naturvårdsverket. Och där blir det ju lite mer kännbart om man inte har gjort det. Och sedan, och det är från 1 april sen som kontot spärras, så då kan man inte föra ut några utsläppsrätter förrän man har knappat in det här verifierade årsutsläppet och fått det verifierat av en kontrollör. Sen är det ju då överlämnandet, det är det där som vi är på er lite grann, för vi vill inte att ni ska misslyckas. Och det måste alltså vara gjort senast sista april. Och gör man inte det, då blir det dyrt. Då blir det 100 euro per ton som man har misslyckats att överlämna. Så det är därför vi håller på att terra er med telefonsamtal och mejl i slutet av, från mitten till slutet av april. Och sen så är det ju kvavlugnt hela sommaren. Vi får semester och vi kommer till slutet av året när vi dunkar på er med granskning av er dokumentation. För vi tycker att ni ska ju ha något att göra innan jul också. Så att ni inte alldeles... Plus att vi även skickar ut, om man har såna här persondepåkonton eller handelskonton, så skickar vi ut avgiften för dem. Vad lägligt. Jag vet inte hur många av er som har det, inte jättemånga, men vi har väl ett... Hur många kan det vara? 30-tal? 40? Ja, ungefär. Och det är ju att handelskonton och persondepåkonton är ju frivilliga. De har man ju, kanske har man ju mycket handel på, med utsläppsrätter av olika former. Och det är ju en årsavgift då som vi kräver in varje år. Och så finns det ju de här gamla SE-kontorna. Det är alltså de gamla... 2012, när vi gick över i unionsregistret, så klonades alla konton och blev de gamla kontorna som låg kvar i SUS, om det är någon som kommer ihåg det. De blev SE-konton och det är egentligen ingenting, och även är då konton i Kyoto-registret om man handlar med andra typer av krediter. De där brukar vi rekommendera att ni stänger om ni inte ska idka någon sån handel direkt. Och vill man stänga dem så är det bara att höra av sig. Vi har försökt vara på er ganska mycket och frågat om ni verkligen vill ha dem där. Annars brukar ni vakna när ni får en liten faktura på det där. Här är vår webbplats där ni hittar all information om just handel med utsläppsrätter när det gäller registret. Och ni kan gärna prenumerera på våra nyheter. För då, så fort det händer någonting med registret, det blir nedtider, vad säger man, det stängs eller något sånt där, några stora grejer, så även smått, så lägger vi ut det där. Och då får ni ett ping i er mailbox
med om att nu är det någonting som har hänt, något intressant eller apropå. Granskningen har ju precis gått ut. Det gäller kontoombud, kontoinnehavare. Och du har ju fått ganska många frågor just nu, så jag kan ju nämna det. Kontoombud är ju alltså personen i fråga som liksom administrerar kontot. Och kontoinnehavaren är ju företaget eller organisationen som liksom står bakom. Men vi har uppdaterat lite bättre på webben där. Och då är det här gäller kontoombud som har dokumentation som är inlämnad senast 1 januari 2017. Och då bör man komma in med en ny uppdaterad blankett, ansökningsblanketten, belastningsregisterutdraget i obrutet kuvert. Man behöver ha en kopia av sin ID-handling som då är antingen passet eller körkortet eller annan ID-handling som man har varit hos en sån här notarie publicus också och fått den stämplad och certifierad av dem med deras kontaktuppgifter. Och det är ju lättast egentligen att söka på webben vart den där notarie publicus-människan finns. Jag gjorde faktiskt så, för jag brukar säga så här i telefon när ni ringer, så tänkte jag nu ska jag prova själv. Så jag sökte liksom i Eskilstuna där vi bor, eller där Energimyndigheten ligger. Och då har vi två stycken notarie publicus hos oss som är advokatbyråer. Så att jag tror advokatbyråer och juristfirmer är det som har den behörigheten. Och en fullmakt också om det är så att man inte har rätt att teckna firman själv. Det är viktigt också att man tänker på att man måste ha två aktiva kontoombud på varje konto. Och passa på nu och titta igenom vilka ni har som ombud på anläggningarna. Så att ni kan ta bort och lägga till nya. Och ta gärna bort ombuden direkt. Och så skickar ni ett mejl till oss också och talar om att det här kontoombudet har slutat. För det är ju så här att vi har ju fullmakter och dokumentation för kontoombuden. Och vi vill ju gärna att vi får makulera den fullmakten. Vi vill ju inte ha det här ligga kvar. Och även att vi kan återkalla själva hela behörigheten i registret också. Och sen fick ni mer information hittar ni där också på webben. Kontoinnehavarna ska ju också komma in med uppdaterad dokumentation. Och då är det ju alltså företaget eller organisationen. Och då gäller det sådana företag som har ett handelskonto, ett persondepåkonto, ett kontrollörskonto eller sådana här gammalt SE-konto. Det är då man ingår i den här granskningen. Och det gäller också de som har dokumentation som är så gammal som senast 1 januari 2017. Så om man kom in med det någon gång under 2016 eller att man ingick i den granskningen som var. Det här är ju, många kan ju redan ha varit med på en. Det här är ju andra året vi granskar den stora bulken. Vi gjorde en stor granskning som gick ut hösten 2016 och de ligger med nu igen då. Det är belastningsregisterutdrag för firmatecknaren där. Och antingen är det ju om det är en som har rätt att teckna firma själv eller annars så är det ju om man har gemensam teckningsrätt så är det ju liksom de två som har rätt att teckna firman tillsammans. Då behöver vi båda de belastningsregisterutdragen. Bevis på öppet bankkonto. Det räcker med någon print av något slag som man ser att det finns ett svenskt bankkonto. Och sen bevis på fast adress och identitet, det ser man ju på Bolagsverket, ett utdrag från registerutdrag. Funkar jättebra. Årsredovisningen kan man skicka ni behöver inte skicka in pdf till oss, man kan skicka en länk också. Att här på den här webbsidan eller så vi får in den. Men den kan vara digital. Här har vi första sliden om unionsregistret. Jag tar lite snabbt här hur man loggar in. Det är ju vanlig logga in eller ny användare har ni på vänsterkanten. Ny användare går ju på den såklart. På den sidan också, den här startsidan, så finns det också, där finns ju våra kontaktuppgifter, telefonnummer och öppettider, e-postadressen. Men där har vi också den informationen om det är så att registret är stängt. Om man inte kommer in så får man den informationen här. Då står det då att det tillfälligt är stängt på grund av uppdatering eller någonting sånt. På högersidan längst upp där så ser ni också att man kan byta till språk. Det brukar man
ibland är det många som kör kanske på engelska fast man kanske helst skulle vilja ha på svenska, så går det faktiskt att ändra det. Och då loggar man in med ett lösenord, mobilnummer och sms, och så får man, knappar man in sitt telefonmobilnummer som man har lagt in tidigare. Nu förutsätter jag då att man har gjort den första ansökan, så det här är ju liksom när man loggar in som vanligt ombud eller har varit inne tidigare. Och så får man den här sms-koden på mobilen som man knappar in på den här autentisering av sms-kontrollkodsrutan. Och så klickar man på login och då kommer man in i själva registret. Och då ser man också på vänsterkanten där att man är inne i det svenska registret och så ser man sitt namn och så ser man det här UID-numret. Och är man ny användare så är det ju så här, det här UID-numret som man sen lämnar till en kollega om man behöver bli kopplad till nya anläggningar. Går det bra? Det går bra. Tycker du sköter det? Ska vi köra på? Det är jag några till här, ser jag. Vad gör vi i registret då? Jo, arbeta med transaktioner är det vanligaste. Vi överför enheter till andra konton. Vi växlar Kyoto-enheter till allmänna utsläppsrätter. Man kan återlämna övertilldelade utsläppsrätter eller enheter. Vi överlämnar ju såklart enheter för målet till uppfyllnad. Det är ju det vanligaste, eller det ni gör mest, att ni en gång om året går in för att klara sitt fullgörande från tidigare år. Och sen har vi den här frivilliga annulleringen man kan göra både med Kyoto-enheter eller borttagning av utsläppsrätter. Och då behöver man alltså föreslå en transaktion om man ska göra en sån här, någon form av hantering av transaktioner och enheter. Och det är ju alltså kontombuden som gör de här transaktionerna. Och det gäller att man har rätt enheter på kontorna för att kunna göra någon typ av transaktion. Ibland kommer inte alla uppgifter upp. Liksom. Ska man kanske, om man vill annullera utsläppsrätter, har man inga utsläppsrätter då kommer inte den fliken upp, så då ser man inte det. Eller om man vill växla på något vis, om man inte har rätt enheter som man tänker växla, då kommer inte det fram. Och då är det ett behörigt ombud som föreslår en transaktion och det ska godkännas då av ett andra ombud. Och har man ett extra behörigt ombud så är det ombudet som måste godkänna transaktionen. Vi har ju lite så här transaktionsfördröjningar i registret också. Verksamhetsutövarkonton, luftfartygsoperatörsdepåkonton och persondepåkonton. Där får man ju inte föra till sådana konton som man inte har lagt i betrodda kontolistan. Utan där måste man ju först ha lagt upp kontot i betrodda kontolistan och sen kan man göra en överföring. Och där är det ju också 26 timmars fördröjning på de överföringarna. Men det är inget dubbelt godkännande om man inte har bestämt att man har ett extra behörigt ombud satt på kontot. Det brukar man ju välja själv. Har man ett extra behörigt ombud satt, då är det alltid den som, då är det dubbelt godkännande på de transaktionerna. Handelsdepåkonton kan ju föra till andra konton, men där är det 26 timmars fördröjning och där måste ett extra behörigt ombud godkänna transaktionen. Men där har man ju också, handelskonton kan ju göra direktöverföringar till konton som man har lagt i betrodda kontolistan, så där är det ingen fördröjning. Så där har man ju tänkt sig att det ändå ska gå lite fortare och flytta, sälja och flytta enheter. Ingen fördröjning och inget dubbelt godkännande. Och hur lägger man till ett konto i betrodda kontolistan? Då behöver man ju först, ett behörigt ombud behöver alltså lägga till kontot och då får ju kontot status approval pending eller för godkännande. Och därefter så måste ju ett andra ombud gå in och godkänna det här tillägget. Och har man ett extra behörigt ombud då är det ombudet som måste göra det här andra godkännandet. Och efter att antingen det andra ombudet eller det extra behöriga ombudet har godkänt det här tillägget av kontot, så får ju det här kontot godkännande under fördröjning. Och därefter börjar ju de här 7 arbetsdagarna att ticka. Så det tar ju 7 arbetsdagar innan kontot blir betrott. Och när det väl är betrott, det är då man kan påbörja en överföring av enheter. Och sen konton som ligger under samma... Ja, kontoinnehavarens alla konton ligger under betrodda kontolistan, så man kan ju föra emellan sina egna konton. Där behöver man inte lägga upp dem under betrodda kontolistan, utan de ligger ju där automatiskt. Och
Och vad gör vi? Det vanligaste är ju då att notera utsläpp och välja kontrollör. Och innan vi noterar utsläppen så måste man välja en kontrollör. Har man valt en kontrollör så ligger den kontrollören kvar. Annars går man in under fliken kontrollör, man kan ta bort kontrollörer och man kan utse nya kontrollörer. Och vill man utse en ny kontrollör så kommer kontrollörerna upp i en fiffig liten rulllist som man ser vilka det finns att välja på, som är akkrediterade kontrollörer i systemet. Och så klickar man på en kontrollör och så klickar man på skicka och då skapas det en sån här typ av benämning eller en utnämning av den här kontrollören. Och sen blir det typ en liten en väntan där då, medan kontrollören tittar om de vill ta på sig det här uppdraget. Och då kan de godkänna eller avvisa den här begäran. Och så får man en bekräftelse per post sen. Och därefter kan man gå in och notera utsläppen. Och det gör man ju under fliken fullgörande. Man ser till att man har rätt period, åtagande period 2. Och sen kommer det upp de här små mapparna där. Och nu är ju 2019 där, har inte kommit upp. Men där kommer det upp en liten sån där bok också. Och sen kan man klicka på föreslå. Och då kommer man på sidan där man anger sina CO2-utsläpp i ton. Och där måste man ju uppge även de andra två utsläppen. Och har man inte dem så sätter man i noll där. Och så klickar man på bekräfta. Och det noterade utsläppet skickas iväg till kontrollören för godkännande eller avslag. Och har man noterat fel siffra så kan ju kontrollören avslå uppgiften. Eller annars kan man ringa till oss så kan vi hjälpa till att avslå uppgiften. Och så får man en ny chans att notera en ny siffra. Och när kontrollören har godkänt utsläppet så får man ett bekräftelsemail att utsläppssiffran är godkänd och då kan man ju gå in och överlämna. Man kan även överlämna tidigare, men är det så att man vill vara 100% säker eller man vill att verifieraren eller kontrollören ska granska siffran först så kan man ju vänta på den lilla godkännandet. Och sen går man in och överlämnar och då gör man ju det under fliken innehav. Man klickar på föreslå en transaktion. Enkelt. Och sen kommer det upp jättefint överlämnande av utsläppsrätter. Det ser man ganska tydligt och där har ni också andra. Man kan ju ta bort om man vill annullera utsläppsrätter så kan man välja den eller någon annan transaktionsmöjlighet. Där fyller man i mängden som ska överlämnas och klickar på skicka. Och när man har gjort det så är det ju sen dubbelt godkännande. Så det här första ombudet gör ju detta och sen så måste ju ett andra ombud gå in under lista över uppgifter och ta upp den här uppgiften och godkänna den. För det är ju dubbelt godkännande på överlämnanden. Och hur gör man sen då? Jo, sen vill ju ni vara jättesäkra på att ni har gjort rätt. Så att ni liksom har vi överlämnat, måste vi betala de där 100 euro per ton? Och det vill vi ju inte. Och då brukar ni ju ringa till oss. Det kan man ju alltid göra. Det tycker vi också är roligt. Men om man inte vill ringa och prata med Titti, vad gör man då, Titti? Nu tror jag det är din bild som kommer nämligen. Det står ju Maria på den här. Men ja, men vi har bytt ja. Man kan alltså kontrollera sitt fullgörande själv. Och det gör man under fullgörande fliken. Och där ser man då... Vilken bild har du på nu? Ja, du är på den där bilden. Ja, jag vet. Jag försöker. Text. Nej, jag vet inte vad jag ska säga här. Men på fullgörande fliken kan man i alla fall se sitt kontrollerade utsläpp och... Man kan även gå in där och uppdatera. Och man ser att årsutsläppet är verifierat av kontrollören. Den har fått ett status Y for yes, I believe. Och man ser att den är i compliance, eller man ska säga, när alla totalsummor är lika stora. Ni ser ju där sammanlagda kontrollerade utsläpp är lika stora som de överlämnade enheterna. Och även nere på punkt 6 där så ska det vara noll. Ska inte vara någon minus. Då har man inte gjort det man ska. Och fullgörande statusen bör vara ett A ute till dynamisk fullgörande status. Då är man helt på den rätta sidan. Och ni ser ju där nere när det är negativt så det står minus någonting. Och så står det inte rätt fullgörande status. Då
får ni ringa oss. Ni får ringa oss faktiskt. Och det finns en liten guide som vi har gjort som ligger på våra externwebb som ni kan använda er av. Där står också beskrivet hela det här förfarandet. Där lät myndighet. Ja. Är det jag igen? Ja, titta. Just det. Det är ju den här lilla trickiga saken. Vi kommer ju snart att gå över i en ny handelsperiod. Och överlämnandet då för 2020 som kommer att ske i mars-april 2021 så kan man bara använda enheter för den här handelsperioden. Och man kan alltså, ni kommer att hinna få en tilldelning förhoppningsvis i den sista februari. Men ni kommer inte kunna använda de enheterna till ert överlämnande för 2020. Utan ni måste alltså hålla reda på, räkna ut hur mycket det, så att ni har kvar så det täcker. Eller köpa in då, naturligtvis. Så att... Jag trodde att jag kanske... Vänta. Nej, det kommer sen. Jag kan visa er lite senare hur ni ser skillnaden på de här utsläppsrätterna också. Jag fortsätter då. Och nu kommer vi till den här lilla roliga saken, inväxling av krediter. Det finns nämligen så att i registret så har ni rätt att växla in internationella reduktionsenheter, CRs eller ERUs, mot allmänna utsläppsrätter. Och den här inväxlingen kommer att försvinna, möjligheten till att kunna växla in kommer att försvinna till nästa handelsperiod. Så man måste göra det här under 2020. Och det är ju Naturvårdsverket som fastställer det här inväxlingsutrymmet och viss del sker dynamiskt också. Men man kan se i registret hur, om man har något utrymme kvar. Och då för... Ja, enheterna måste man först då köpa in till kontot för att kunna göra den här inväxlingen. Det är ingen tilldelning ni får, utan det är en limit, en summa som ni får använda. Och de växlas in genom en transaktionregister som heter inväxling, tror jag. Och de byts då ut mot EUAR eller flygenheter. Och man kan använda dem i sitt fullgörande eller om man vill sälja dem eller flytta över dem till en annan anläggning. Och som ni ser på de där bilderna där, så den som är till vänster, den anläggningen har redan utnyttjat hela sitt utrymme. Den har noll där nere på kvarvarande mängd för inväxling. Medan den till höger har ju hela sitt utrymme kvar. Det kan även vara så att man har använt en del av den. Man kanske inte, och då står det liksom på kvarvarande mängd hur mycket man har kvar att använda. Och det här är ju lite fördelaktigt för de här reduktionsenheterna, de är ju fruktansvärt billiga just nu. De ligger på 0,18 euro per ton, per enhet. Och de allmänna utsläppsrätterna är på 24,86 tror jag någonting ligger de på nu. Så det är ju ekonomiskt fördelaktigt att göra det här nu och inte missa det här utrymmet som ni har. Och ni ser det här i registret under er innehavsflik på varje konto, så finns det specificerat konto för konto. Så man måste göra det från varje konto. Man kan inte samla ihop det på ett konto. Utan det måste göras från varje konto. Men enheterna måste in på kontot först innan man får upp möjligheten att inväxla. Och på den här som jag www.eex.com, där finns listpriser för de olika utsläppsrätterna. Så ni kan gå och kika. Ja, nästa handelsperiod. Vad händer då med registret? Det togs precis i somras här en uppdaterad registerförordning. Och det som kommer att hända nu framöver är att behållningen, överskott och underskott, även underskott om man inte har överlämnat tillräckligt mycket, kommer att överföras till nästa fas. Och de har ju förvirrat oss extra då för att skriva fas 4 eller handelsperiod 3. Och det har att göra med att man räknar med den här pre-Kyoto-perioden som var mellan 2005 och 2007. Också när det här med överlämnandet 2021, att man tänker på det här med enheterna. Märkning av enheter kommer att ske till viss del. En liten tidsperiod kommer jag också visa lite mera.
Och att ERUs, eller just den mekanismen med reduktionsenheter, inte kommer att vara tillåten i nästa handelsperiod. Så det är därför vi vill att ni ska växla in de enheter som ni har rätt till. Och man kommer även att slå samman persondepåkonton och handelskonton. Det kommer bara heta handelskonton. Men det här är bara EU ETS-biten. Sen finns det ju Kyoto-protokollet. Och den tar jag senare. Ja, för nu kommer ju min. Nu är det du igen, Maria. För den här vill inte du ta, kommer jag ihåg. Den här ratade du. Det här är ju alltså de nya kontoombudsrollerna som gäller från 2021. Och på svenska sidan där så är det ju alltså, det finns fyra typer av roller. Idag finns, ja, vi kan ta de här som finns, eller de här som är från 2021 först. Initiativtagare, det är liksom den typ startaren eller börjaren. Eller, och sen finns det en godkännare kan man vara. Eller annars är man både och. Då får man både starta och godkänna. Eller annars har man bara läsrättigheter. Och den brukar vi säga att ni ska akta er för då får man inte göra någonting. Och det är inte så många av er ombud som egentligen bara vill ha läsrättigheter. Ni vill ju oftast göra någonting. Och för att försöka förklara det här då, hur vi gör, då tänker jag så här att hur gör man en transaktion framöver då? Om vi bestämmer att ett vanligt kontoombud, vi säger att de är initiativtagare och godkännare. Så då finns det typ fyra varianter här. Antingen så startar en initiativtagare en transaktion och så godkänner en godkännare. Ja, det är steg ett. Annars så väljer man att ha ett vanligt kontoombud som fick göra både och. Och så har man en godkännare som godkänner. Eller annars gör man tvärtom. Man har en initiativtagare. Och så har man ett vanligt ombud som godkänner. Eller så kan man vara lite fiffig om man tycker det här verkar väldigt rörigt. Då kan man ha ett vanligt ombud som startar och ett vanligt ombud som godkänner. Och de här läsrättigheterna kommer ju finnas kvar. Så det här, som ni ser så är det lite som lite. Vad är det? Man måste hålla koll på vad har man för roll i registret och vad kan man göra. Och om vi tittar på idag då, så finns det ju behöriga ombud och extra behöriga ombud. Och då har man bestämt att är man ett extra behörigt ombud så blir man automatiskt överflyttad till en godkännare. En approver i systemet. Och det här, är man ett behörigt kontoombud så blir man ju då det här vanliga kontoombudet som både får starta och godkänna transaktioner. Förutom om det inte är så att man har ett extra behörigt ombud på kontorna. För då blir ju den en sån här godkännare eller approver. Och har man ett extra behörigt ombud, då blir de kontoombuden som sitter på den anläggningen eller på det här kontot, då blir de en initiativtagare istället för de här vanliga ombuden som får göra både och. Nu känner jag att det blir jätterörigt. Ja, eller hur? Förstod ni att, liksom, att jag säger att vanliga ombud, att det är ganska bra? Det förstod ni i alla fall. Så att vi liksom inte får massa förvirring. Kom bara ihåg det. Glöm det andra. Sen är det ju lite andra förändringar också. Kontoinnehavarna kan ju alltså från 2021 så kan man ju godkänna att transaktioner från den här betrodda kontolistan kan göras utan ett andra godkännande. Nu är det ju dubbelt godkännande på överlämnande och lite sådana här saker. Och då kan man själv fylla i det. Man pratar ju om two eyes eller four eyes eller hur man vill ha. Och det bestämmer man ju som företag själv vilken typ av säkerhetsnivå man vill ligga på. Fyller man i ja där så går man med på att man inte behöver dubbelt godkännande. Eller nej, så vill man fortsätta ha dubbelt godkännande. Det kommer vara förvalt eller default kommer vara nej. Så att systemet är riggat för att det ska fortsätta med dubbelt godkännande. Kontoinnehavaren kan också godkänna transaktioner kan göras till konton som inte ligger i betrodda kontolistan. Idag kan man ju bara föra till de som ligger på betrodda kontolistan, men man kan själv välja att vi behöver inte ha dem på betrodda kontolistan utan vi kan göra snabba överföringar till ett konto som vi inte har lagt upp.
Så det man ska tänka på lite grann som företagare, det är att här kan man ju göra, man kan släppa på ganska mycket spärrar. Man kan föra konton till konton, eller föra transaktioner till konton som inte finns på betrodda kontolistan, och så kan man välja two eyes så att man liksom kan göra det med en person. Då släpper man ju kanske på lite säkerhet. Så att det här får man ju ha liksom i beaktan när man tänker till hur man vill göra ändringar och hur man vill använda sig av de här funktionerna som finns. Och transaktioner som då kan väljas att göras med ett kontombud är ju transaktioner till konton på betrodda kontolistan. Man kan göra överlämnandet av utsläppsrätter för sitt fullgörande. Det kan man ju alltså göra med en person och inte dubbelgodkännande som idag. Man kan annullera utsläppsrätter och man kan återlämna övertilldelade utsläppsrätter. Det kommer också bli lite förändringar med såna transaktionstider och fördröjningar. Transaktioner från betrodda kontolistan kommer att föras över automatiskt eller genomföras direkt om det görs mellan de säger arbetstider, mellan 10 och 16. Då går det igenom direkt. Gör man det innan klockan 10 så går det igenom klockan 10 när det liksom startar deras tidsräkning som är tänkt. Gör man det efter klockan 16 så går transaktionen igenom dagen efter klockan 10 på morgon. Gör man transaktioner utanför den här betrodda kontolistan så är det lite andra tider. Startar man transaktionen före klockan 1. Där här är det ju fördröjning på de här som inte ligger på betrodda kontolistan. Så startar man före klockan 1 så går det igenom, det här är working day. Det är så andra dagen efter klockan 1 går ju den transaktionen igenom. Och startar man transaktioner efter klockan 1 så går det igenom 2 dagar efter. Så det är alltså 2 working days klockan 1 innan den transaktionen går igenom. Förvirrat? Okej. Nu du. Ja, förenklingar kan ibland bli något annat. Och här är det ju den här skillnaden mellan Kyoto och EU-ETS. Och Kyoto-konton var ju bland annat de här gamla SE-kontorna, eller att man har de heter också personkonto i nationellt register. Och det kommer alltså, den här nya registerförordningen så gäller reglerna på EU-ETS-sidan, inte på Kyoto-sidan. Så för att krångla till det ännu mera så kommer de gamla reglerna tills vidare, vad vi vet, att gälla på de Kyoto-biten, medan de här nya reglerna kommer att gälla för EU-ETS. Ja. Och det är likadant med transaktionsskillnader och fördröjningar. De gamla reglerna kommer att vara kvar på Kyoto-sidan, medan de nya reglerna kommer att gälla i EU-ETS. Och likadant med ombudsrollerna. Vi vet inte ännu hur det här kommer att se ut, hur man kommer att visa det i registret. Men vi får se lite hur det kommer att bli. Och transaktioner med Kyoto-enheten, de kommer att stoppas från 1 maj 2021. Så efter fullgörandet 2021 så kommer man alltså inte att kunna utföra transaktioner med Kyoto-enheter. Och från 1 januari 2023 så är de inte tillåtna på konton i EU-ETS. Men där kommer vi kommer att informera mera om det senare. Och det här är som sagt en liten skiss över hur det kommer att se ut. Vad som kommer att vara tillåtet var. Så där kan ni få titta på lite i lugn och ro och ställa frågor till oss sen. Jenny! Yes! Ja, lite kort om andra delar som den nya registerförordningen för med sig. Det är så att vid ett öppnande av konto så kommer man hädanefter också få lämna det här legal entity identifier, det är LEI-nummer helt enkelt. De företag som handlar med värdepapper behöver ha ett LEI-nummer. Man har i registerförordningen då helt enkelt anpassat kravet efter de finansmarknadsregleringar som EU har kommit med de senaste åren.
Det innebär också att man vid öppnande av konton kommer att behöva uppge vem som är verklig huvudman. Det här är något som ska anmälas till Bolagsverket idag enligt svenskt regelverk. Men vi vill också upplysa om att man kommer att behöva lämna uppgifterna till oss också. Sen lite kort om länkningen till Schweiz. Tanken är ju att den här länkningen ska implementeras vid årsskiftet och att transaktioner ska vara möjliga från och med maj nästa år. Det innebär att det kommer komma då nya typer av enheter, sådana här schweiziska enheter, förkortas då CHU. De kommer att vara likvärdiga med vanliga enheter och man kommer kunna växla dem mellan sig. Och tanken är då att de ska fungera precis på samma sätt och kunna användas för fullgörande. I den nya förordningen kommer också lite uppgifter om hur GDPR. Det har ju varit på tapeten under ganska lång tid. Jag tror att vi alla här i rummet har blivit träffade vid något tillfälle. Det kommer lite regler kring hur uppgifter, personuppgifter och kontoinnehavare uppgifter får hanteras helt enkelt och hur länge de kommer sparas. Och sen lite kort, Brexit. Ina var inne på det tidigare. Det är ju högst oklart vad som händer framöver. Just nu så gäller ju det här beslutet som man tog under 2018 fortfarande. Så det är egentligen inga förändringar. Det vi vill uppmärksamma er på är att om ni har kontrollörer och använder er kontrollörer som är akkrediterade i Storbritannien så bör ni se upp. För efter Brexit, oavsett om det sker med avtal eller inte, så kommer de förmodligen inte att kunna användas. Vilket gör att har man använt dem innan fullgörande och behöver göra någon justering så måste man i sånt fall anlita en ny kontrollör, och då ser vi hellre att kanske undvika det från början. Sen lite kort om bedrägeri och penningtvätt. Medlemsstaterna jobbar jättemycket med de här frågorna och det har blivit ännu mer aktuellt efter den här nya lagstiftningarna inom finansmarknaderna. Det handlar väldigt mycket om att stävja brott och brottslighet, terrorfinansiering med mera. Här vill vi liksom skicka medskick till er att se över säkerhetsrutiner. Maria var inne på det här om att förändringarna som kommer ske i registret, det här med fyraögonsprincip eller tvåögonsprincip. Vi rekommenderar fyraögonsprincip för att det är fortfarande så att har man en person som kan göra allt i registret utan att det är någon annan som kan kontrollera det eller följa upp på det, så finns det stora risker som det medför. För det är fortfarande värdepapper det handlar om. Det kan handla om väldigt stora pengar och det kan vara attraktivt för påtryckning. Vi jobbar ju med det här, successivt gör vi, men vi har också nu fått lite mer nya verktyg för att kunna göra olika typer av transaktionsanalyser, och vi kommer jobba mer med det och kommer förmodligen också informera mer om det här och know your customer liksom begreppet och den typen av hantering. Sen en liten kort nyhet. Även kommissionen går framåt och tänker sig att vi nu ska använda applikationer för att logga in i unionsregistret. Så idag loggar ni ju in med SMS, men det kommer komma en unionsregisterapp för inloggning framöver. Vi kommer komma med mer information när det barkar av helt enkelt. Så får vi se. Yes. Och lite kort om information och vart ni hittar informationen. Vi finns ju på vår webbplats och på telefon såklart. Men sen så finns det ju unionsregistret och vår gemensamma webbplats Utsläppshandel som vi har tillsammans med Naturvårdsverket. Och vi har också en hel del manualer och vägledningar på webben som man kan nå för att få mer information om man inte vill ringa till Titti direkt. Nej. Vi rekommenderar er att ni tittar på de här i alla fall innan. Och sen kan ni ringa om det är någonting som är oklart. Så. Frågor? Funderingar? På det som vi har levererat hittills? Eller inte? Ja. Precis.
Nej, tänk. Ja. Spring, Maria. Jag trodde de skulle hjälpa. Deras... Hej, Daniel, ACT. Jag vill bara fråga en sak angående internationella krediter. Sa ni att man fick använda ERU fortfarande att växla in? För vad jag förstår så är det bara CR-enheter du får använda. Bara för att klargöra lite. Jättebra fråga. Charmin. Ja, nej men ja. Det är CR som gäller. Ja, okej. Skit i ruen då. Det är ingen som handlar med dem i alla fall, så det spelar inte så stor roll. Det är nog bara CR man får tag på, antar jag. Ja.